Välkommen till Hongkong, en vacker dag som denna. Det är torsdag om jag inte missminner mig. Och vi har haft fantastiska dagar här i Hongkong de senaste dagarna. Det är så otroligt vackert att få kolla ut över Sha Tin denna vackra morgon. Och nästan varje morgon så springer aporna i bakgrunden och blir nästan... Jag blev inte livrädd, men jag blev chockad när en apa hoppar från taket, eller två apor hoppar från taket och in i ett av de här kronorna, trädkronorna. Och hela trädkronan svajar ju och lät, så det var lite kul. Sen hade vi precis en apa som var här uppe, där satt han, och så skrämde Marcus iväg honom. Ja, det är fint. Jag sitter här och läser ordet. Jag läser första Korinthierbrevet, eller andra Korinthierbrevet, kapitel 5. Fantastiskt kapitel om de nya kropparna som vi kommer få när Jesus kommer tillbaka och när uppståndelsen sker. Då står det här att vi kommer alla, we must all stand before Christ to be judged. Vi kommer alla stå inför Kristi domstol. Vi kommer alla stå inför Kristus och bli dömda. We will each receive whatever we deserve for the good or evil we have done in this earthly body. Alltså, vi kommer alla stå inför Kristus. Här kommer han, kille. Vi får se om han kommer. Vi kommer alla stå inför Kristus. Och vi kommer få vad vi förtjänar, helt enkelt. Gott eller ont. Vad vi har gjort i vår jordiska kropp. Så det blir fantastiskt med himmelska kroppar, alltså. Och det står att det inte... Det står här uppe, vers 5. For we will put on heavenly bodies. We will not be spirits without bodies. Det är viktigt att förstå det, att vi kommer inte bara vara andar som flyter runt i space, alltså i rymden, när vi blir upptagna eller när vi dör eller när vi blir med Jesus, utan vi kommer förvandlas. Han kommer ge oss nya kroppar. Vi lägger av oss det gamla tältet, som man säger i början av kapitlet. Våra gamla kroppar, köttet liksom, och få nya kroppar. Med kött som inte är fylld av synda natur. Så det är härligt att få leva tillsammans med Kristus. Och få tjäna honom, följa honom och lyda honom i det här livet. Och sedan så har vi ett fantastiskt reward. Alltså fantastiskt... vi samlar skatter i himlen, helt enkelt. Och kommer få det på den dagen. Läste också lite innan i första... I Matteus kapitel 6. Talar om... bön i det fördolda. Och där står det att de som går in i sin kammare och ber, de kommer att få lön för det av honom som ser i det fördolda. Så varje minut du investerar i sann bön, där du ber i Kristus Jesus till Fadern, då vet du att han hör om du förblir i Kristus och hans ord förblir i dig. Då vet du att du får bönesvar. Ja, så är det. Då kommer du få den lön som du förtjänar för det. Så det är gott att be i den heliga ande. Be mycket och umgås med Jesus Kristus. De senaste dagarna har vi träffat folk och varit i olika församlingar som vi brukar nästan. Det börjar vara ett mönster där. Igår så hjälpte jag till på pastor Dennis kontor med att sortera kort, foton, gamla foton från 80- och 90-talet. Det var ganska häftigt. Otroligt många som blev döpta i fastlandskina runt den perioden. Som de fick vara med och döpa och lära träna och undervisa och så vidare. Och det är fortfarande många, såklart. Men det var en speciell period där, 80-90-talet. Sedan då så drog jag till en vän, träffade honom i Kowloon Bay. Vilket är ett väldigt fint ställe nära hamnen. Ett universitet som finns där. Så checkar vi där, snackar lite med mitt företag hemma. Det företaget som är Multibox UF. Innovation Box UF, förlåt, inte Multibox UF, Innovation Box UF. Och de verkar ha framgång i det de gör, så det är gött. Sen så drog vi till ett ställe, eller en kyrka, en ungdomssamling, ett Oasis. Underbar undervisning om att inte ljuga, för att djävulen är ljugandets fader.
Och därav ska vi inte ljuga, för då följer vi djävulen och djävulens barn. Och det ska vi inte vara. Även små lögner. Det är ingen mening med det. Du klarar dig att leva ett liv utan lögn. För Jesus är sanningen, och när sanningen kommer in i dig, sanningens ande, så ska du tala sanning. Punkt slut. Sedan hade jag och Marcus en fin stund innan jag gick och la mig. Gott med bön, alltså gott att umgås med Gud. Det är viktigt. Det är jätteviktigt. Vad har vi mer gjort de senaste dagarna? Vi har jobbat lite mer på kontoret, diskat och träffat folk. Jag ska träffa en vän nu idag från en församling som vi har varit på ikväll. Ska jag träffa honom över kek. Så ska vi arbeta lite idag och städa i ett gästhus som församlingen har ute i bussen. Så det blir nice, gott och tjäna Gud på olika sätt. Både att träffa människor, uppmuntra människor, men också att be, läsa skriften och också att hjälpa till med de fysiska behov som finns här. Nämligen mycket städ och disk och sånt. Så det är väl det jag har gjort de senaste dagarna. Det var torsdag, det var onsdag igår. Och innan dess var det tisdag, och så måndagen träffar vi också folk. Så yes, det är väl en liten uppdatering här från Bamboo Villa från Hongkong. Det går fint, går framåt. Jag ser verkligen fram emot att komma hem och få fortsätta känna Gud hemma i Sverige. Men det är ett fint ställe här i Hongkong, och jag rekommenderar alla som vill åka till en riktigt nice plats med mycket frihet, mycket folk, många kyrkor, många kristna, men stora behov. Rekommenderar att åka hit till Hongkong. En högteknologisk stad. Framåt. Hyfsat. Billig mat. Men jämfört med fastlandskina så är det ganska dyrt. Jämfört med Sverige så är det relativt billigt. Men lev nu i seger. Lev för Jesus Kristus. Be i det fördolda. Och umgås med honom. Och kom ihåg. Det är inför Jesus Kristus som vi kommer stå en dag. Och han kommer ge oss lön. För det som vi förtjänar. Det goda som vi har gjort, och straff för det onda som vi har gjort. Men är du i Kristus Jesus, känner honom, så har blodet renat dig. Om du frågat efter förlåtelse, omvänt dig och tro på Jesus, så har blodet, hans blod, renat dig från all synd. Så du behöver inte vara orolig. Du står inte inför en hemsk, ond domare, utan du kommer stå inför en god Gud. Som kommer, är också en rättvis Gud, som kommer straffa de som har gjort ont i det här livet och de som inte följt Kristus, men ge otroligt med lön för de som följt Kristus, levt för honom och känt honom. Vi kommer stå inför Jesus Kristus, våran vän. Så lär känna Jesus ännu bättre än vad du gör nu, och lev för honom alla dagar av ditt liv. Det är det bästa, och det är Guds vilja för er i Kristus Jesus.